Tittar vi i det, eller kvöld, finns en mäknargave från Nils Mortensen i Miklagare. Kvad alla tider bruka det gamla spinneriet till? Ja, vi ska säga att det är helt otroligt gave det finns, det är spännande gave det finns. Och det betyder en för Klaksviken att nu har finns ett hus som vi kunde göra några mäntna lite ny. Vi får nu att i halt vi att fyra en pitchbalk som ska lyckas som stävs att ska ny byggningen. Men det lyckas som ligger i korsen att det ska brukas som mäntna hus och kanske till Tönneskolan och till Sjönlöjk och förskällt andra ösn och kafé och område och ett annat vidare ösn i byggningen. Så det är tekniker av borren under och otroligt spännande. Det har vi nu i kväts tror jag manar att det var finns ju gåvorna. Samstundes har det varit nog så negv tåsa om Atlantis som ska ha varit för spärring och så vidare. Har det ringt att helt i här gåvorna länliga så länge? Ja, det är det. Man ser väldigt hjärtat till att nu är det väl så när vi har ju spärringar i kommunen och för jag kan själv hade inte bort till att för under så stort projekt som heter. Och tar man så ger några spärringar här i Atlantis och eller Sverige sen det så är det otroliga område och spännande över vi en sån projekt. Det är väl inte helt hatt men det är otroligt gott nu att kunna vara liksom som lustar ur ner till allt. Men tar nu har arbetat vis ner i 3 månader. Är det så kommer närre en lösning av gossetid alla att det hus ska så ge ut. Nu nämnde arkitekten Magnus Hansen att det är beklatt vi men är upprunaliga byggt ur betonge. Ja, här är nekver framme och Lucas som tar teckningar så ligger born nu här ser det man tycker att det är beklattning nu och man också utvecklar den byggningen center vi en två flöjon kvar såna sjö så är det byggning på synd större och är synd mer en är fasad i ösn här det är synd mer glasparstoj och så det möjliga för att kafé och annan ny byggningen. Det är gott nog ett projekt som inte händer någon margin men det är mer framsikta projekt till det tror jag spännande. Och det är så till mentaligt ändamål. Ja, det huset ska brukas som ett ändamål till einaste ska brukas till helt säkert. Och det är något som Klaksviken har bruk för det. Vi har ett Atlantis som är otroligt spännande och här var en 100 säter. Vi har så byggningen kanske kommer det här en 300-400 säter och det har Klaksviken bruk för helt säkert. Ekman Skorheim formar i mötena nämnden här i Klaksvik. Jag för inte det där gavan arbete så vi är vi verkatlan. Ja, tack för det och jag glömmer.